Gått några år sedan Sokrates dog och vi möter nu Platon, Sokrates arvtagare. Ser du skuggan? Försök i bildet. Platon menade att alla fenomen i naturen är bara skuggbilder av de eviga formerna eller idéerna. Men, Sofie, många människor lever till freds med falska skuggbilder. De är som grottmänniskor, huleboare, som ser skuggorna på väggarna men tänker inte på vad det är som kastat skuggorna. Så de vågar inte lämna hulen, upptäcker inte solen och sanningen. Detta är Platons berömda hulelignelse.